jag kände ju förut att jag verkligen behövde detta, för att jag var hemma från skolan väldigt mycket för att jag inte orkade med det. Kroppen var svag då och var mer känslig för sjukdomar, så jag blev sjuk ganska mycket. Sen var det några månader jag inte orkade vakna, så då stannade jag kvar i sängen. Jag mådde jättedåligt, om man ska säga så. Jag liksom, min kropp orkade ingenting mot dagarna och liksom, jag kunde inte ens, orkade inte ens gå utomhus. Men nu vill jag helst vara utomhus hela dagen. Linus Karlsson och Tim Lind Jusola är två av sju elever som är med i Prästängsskolans kom igång-grupp. De träffas både på och efter skoltid för att träna tillsammans. Hur ska vi öppna musiken? Fredrik! Och byt då, för det här som vanligt får jag min favorit. Kanske att det är någonting att lyssna på. Under 9 år har landstinget följt utvecklingen av övervikt och fetma bland 4-åringar, förskoleklasser och barn i mellanstadiet, högstadiet och på gymnasiet. Och utvecklingen ser fortsatt oroväckande ut när det gäller skolbarnen. Nästan var fjärde pojke i högstadiet och på gymnasiet är överviktig. Anna-Karin Fyre är skolsköterska på Prästängsskolan och var med och drog igång kom igång-gruppen för de som behöver det mest. Eleverna själva efterfrågat det här. Det är det här de vill ha, upplever jag i samtalen med dem. De vill att vi är med dem, tränar med dem, visar dem konkret hur ska jag gå tillväga, få ett personligt upplägg. Plus att vi märker att det stärker dem, framförallt självkänslan. De märker att de orkar mer, de vågar ta sig ut och röra sig. Och de vet lite också vad de ska stoppa i sig, de märker effekterna. Man har en sån gemenskap och liksom alla kan peppa på varandra även när man är liksom, och sen får man nya vänner och liksom, man skäms inte av att vara med här och liksom man får en sån peppning och det gör oss starkare. Det har gett mig självförtroendet att tro på mig själv och det har hjälpt mig att komma ur min överviktsproblem.